Sådär, då ska vi se vad det här blir då. Jag har det negativa talet 12 och sen ska jag lägga till någonting och resultatet ska bli 7. Här ska jag plussa någonting och eftersom jag har ett negativt tal så ska det här talet som står här vara positivt för att resultatet ska bli positivt. Och först måste jag då gå från minus 12 till 0. Så först lägger jag till 12. Och så sen lägger jag till 7 till. Så jag lägger till 19 här i den här rutan. Så svar. Det tal som ska stå i rutan är 19.